Hej och välkommen till Peter Skrivareskola i Varberg. I den här videon ska vi förklara hur det svenska skolsystemet fungerar och hur en vanlig skoldag ser ut. Den här videon är särskilt gjord för elever som studerar svenska och vill förstå hur skolan i Sverige är uppbyggd. Här på Peter Skrivareskola studerar nästan 2000 elever. Skolan erbjuder många olika program, till exempel teknik och ekonomi. Men hur fungerar det svenska skolsystemet egentligen? Det ska vi ta reda på genom att visa skolan och intervjua elever och lärare. Det svenska skolsystemet består av 3 huvuddelar: grundskola, gymnasium och högre utbildning. Innan man börjar grundskolan går många barn i förskolan som förbereder dem inför skolan. Grundskolan varar i 9 år och är obligatorisk. Under den tiden studerar eleverna många olika ämnen, till exempel svenska, matematik, engelska och naturvetenskap. Efter det kan eleverna välja att gå på gymnasiet, som är frivilligt men mycket vanligt. Gymnasiet varar vanligtvis i 3 år och eleverna kan välja olika program enligt sina intressen och framtidsplaner. Det finns både program som förbereder eleverna för högre utbildning och yrkesprogram som förbereder eleverna för arbete direkt efter gymnasiet. Detta ger eleverna möjlighet att välja sin egen väg beroende på vad de vill göra i framtiden. En viktig del av det svenska skolsystemet är att utbildningen är gratis. Eleverna får också gratis skolmat och studiematerial. Dessutom får eleverna också studiebidrag, men det kan tas bort om man är för lite i skolan. Det betyder att alla elever har samma möjligheter att studera, oavsett bakgrund. I Sverige finns också komvux, där vuxna kan studera senare i livet och förbättra sina betyg. Detta gör det möjligt för människor att byta karriär eller fortsätta studera senare. Det finns även svenska för invandrare som hjälper vuxna att lära sig svenska. SFI hjälper invandrare att integreras och fortsätta sina studier eller börja arbeta i Sverige. Hur hjälper ni elever som inte har svenska som modersmål? För det första, om det är ganska nyanlända, om till exempel flyktingar eller invandrare som inte varit länge i Sverige, så går de ofta preparandutbildning först. Ett förberedande år före gymnasiet, och sen kan de börja här. Andra länder har kanske talar väldigt bra svenska så de kan följa med i undervisningen, behöver inte ett förberedande undervisning, men däremot har de kanske ett annat modersmål som de får undervisning i utöver skoltid då. Så alla med ett annat modersmål har möjlighet att läsa sitt modersmål vid sidan av den ordinarie skolan. Efter grundskolan kan eleverna välja vilket program de vill gå på gymnasiet. För att komma in på skolan måste de uppnå ett visst krav i grundskolan. Det finns vissa ämnen i grundskolan som är obligatoriska att få godkänt i. Dessa ämnen är engelska, svenska och matematik. Programmen på PS delas in i högskoleförberedande program, till exempel ekonomi, naturvetenskap och teknik, och yrkesprogram som byggprogrammet eller hälso- och sjukvård. Så kan eleverna välja en utbildning som passar deras mål bäst. Så hej, så vad heter ni? Jag heter Rosa Bayrami. Och jag heter Julian då. Vilket program valde du och är du nöjd med den? Jag valde samhällsvetenskapsprogrammet med inriktning internationell profil, och jag är väldigt nöjd med mitt val. Ja, jag valde ju då samma sak som Rosa här då. Och jag är också jätteglad att ha gjort det, för att man lär sig ändå mycket om omvärlden och det är väldigt spännande. Och varför valde du dessa program? Ja, det var mest att jag tyckte att det var väldigt spännande med internationella relationer, men också hur samhället är uppbyggt, och jag ville lära mig mer om det, för jag gick ju först och studerade i Schweiz då, och där hade vi inte så mycket om just omvärlden och så jag gillade det. Och vad vill ni göra i framtiden med? I framtiden så vill jag studera i universitet, antagligen Lund eller Uppsala. Och jag planerar att gå in i ett program som handlar mycket om internationell politik och sånt. Så antagligen freds- och konfliktkandidatprogrammet.
Ja, och jag är ju inne på 2 spår då. Alltså antingen som sagt också lite det som jag också sa att ja, men bli diplomat eller något sånt hade jag kunnat tänka mig. Eller då att bli gymnasielärare, en av de 2. Okej, tack. Läsåret i Sverige börjar i augusti och slutar i juni. Elever studerar både teoretiska och praktiska ämnen, till exempel konst, idrott, musik och hantverk. En vanlig skoldag börjar oftast på morgonen och består av flera lektioner i olika ämnen. Undervisningen består av både individuellt arbete och grupparbete. Eleverna arbetar ofta med projekt och diskussioner. Hej, vad heter du? Jag heter Alice Insén. Så hur ser en vanlig skoldag ut för dig? Ja, en vanlig skoldag brukar se väldigt olika ut. Men antingen så börjar jag klockan 8 eller så brukar jag börja vid 10-tiden och sluta ungefär vid 2 till 4. Men jag har cirka 4 lektioner där jag studerar och lyssnar på läraren och så. Och en vanlig lektion är ungefär 1,5 timme eller då 90 minuter. Så vi har en lektion, sen brukar vi ha lunch och då brukar jag vara med mina kompisar och äta och prata och sådana grejer. Och sen så, lunchrasten är cirka typ 1 timme. Sen har vi raster igen. Och sen på rasterna så är jag med mina kompisar, prata, diskutera olika saker och bara hänga eller så. Vilka ämnen tycker du om mest? Jag tycker idrott är ett väldigt roligt ämne. För jag gillar sport, speciellt innebandy som jag har spelat hela mitt liv. Och vilka ämnen är det svåraste? Jag skulle säga tyska. Det är väldigt svårt att lära sig ett nytt språk liksom. Och det är ganska annorlunda från svenska. I svenska skolor får eleverna betyg varje termin från årskurs 6 till årskurs 9. Betygsskalan består av 6 steg, A, B, C, D, E och F, där A är högsta betyg och F betyder att eleverna inte har godkänt i ämnet. Läraren bedömer elevernas kunskaper genom prov, projekt och uppgifter. Hur mycket läxor får ni? Det varierar, vi brukar få 1 till 2 per vecka. Och hur lång tid tar det? Det brukar ta 1 till 2 timmar. Så, tycker du att läxor hjälper dig att lära dig bättre? Jag upplever att jag lär mig bättre eftersom det blir som en repetition av det man har gjort på lektionerna. Till exempel när jag läser tyska, så om vi har jobbat med en text och vi får glosor som vi ska lära oss, så blir det lättare att lära sig texten när man har fått lite glosor. Vad tycker ni är det mest viktigaste i det svenska skolsystemet? Det kanske är den grundläggande tanken med skolsystemet främst. Att det ska vara kostnadsfritt. Att alla har rätt att gå i skolan. Vi har obligatoriskt grundskola. Krav på att gå till årskurs 9. Men framförallt kanske då att det är gratis att gå på universitet i Sverige. Så det är ingen kostnad för att gå på universitet, utan man får ansöka om studielån och studiestöd för boendekostnad. Annars är det inga skolavgifter. Så det tycker jag är det främsta styrkan i skolsystemet i Sverige. Vad tycker ni är det bästa med att vara lärare i Sverige? Jag tror att det är samma saker som att vara lärare i Estland eller i Kenya eller i Brasilien. Att man får utveckla och hålla på med det man tycker är roligast. Det vill säga de ämnena som man förhoppningsvis undervisar i, också de som man förhoppningsvis gillar. Så jag får ju fördjupa mig och lära mig mer hela tiden om det jag tycker om. Det är det ena, och det andra är ju att jag får träffa unga människor i en ålder när de är som mest påverkbara, nyfikna på världen, upptäcker livet. Och när det gäller just specifikt Sverige vet jag inte riktigt. Det är väl att det som är bra med vårt samhälle, och det liknar ju Estland väldigt mycket och Finland och de nordiska länderna och baltiska länderna, med att vi är ett ganska jämlikt land. Så att eleverna är inte rädda för oss lärare, utan det är ganska anti-auktoritärt, och vi kan ha en väldigt bra relation. Ja, men det är en rikedom att vara lärare i ett land där man kan ha en bra relation med sina elever. Tack så mycket. Vad tycker ni är det bästa med att vara lärare i Sverige?
Det tycker jag nog att det här samspelet som vi har mellan elever och lärare. Vi har ganska så platt maktstruktur i Sverige och det genomsyrar kanske också klassrummet på gott och ont. Men att de vågar att prata i klassrummet och jag vågar prata med eleverna och ge dem uppmaningar och sånt. Och att det har ganska fri undervisning, att staten styr inte så mycket vad vi gör på lektionerna. Mer att man har ett innehåll i ämnet. Men hur jag lägger upp det är upp till mig. För att sammanfatta, det svenska skolsystemet består av 3 huvuddelar. Grundskolan, gymnasiet och högre utbildning. Men innan man börjar skolan så går man i förskolan för att förbereda sig för skolan. Det svenska skolsystemet ger eleverna möjligheter att välja sin egen väg. Man kan välja program utifrån sina egna intressen. I Sverige sätts betyg från och med årskurs 6 enligt en skala från F till A, där F är underkänt och A är högsta betyg. Till det som behöver finns det möjlighet att studera vidare genom komvux och SFI. Peter Skrivares skola är ett stort gymnasium som ger elever många möjligheter att studera vidare eller börja arbeta. Jag hoppas att den här videon har hjälpt dig att förstå hur det svenska skolsystemet fungerar.